Paolo Roberto, sonen som har vuxit upp, går i pappas fotspår. Paolo Roberto har två barn med sin exfru Lena Arilöv. Nu har äldsta sonen blivit vuxen och valt en väg i livet som inte skiljer sig allt för mycket ifrån sin pappas. Proffsboxaren och tv-profilen Paolo Roberto, 55, gjorde stora rubriker för drygt förra år sedan då han i TV4 erkände att han köpt sex. Något som kort efter också ledde till att han och ex-flickvännen Elin Härkönen gjorde slut. Sedan dess är det ingen som riktigt funnit Paolos hjärta, åtminstone inte under en längre tid. Det berättade han öppenhjärtigt om nyligen i podcasten Brottarbröder, driven att Martin och Jimmy Lidberg. Jag har ju dejtat och haft lite förhållanden men inte riktigt någon som man, han Paolo svara i podden innan han blev avbruten. Paolo Robertos relation till exfrun Lena Arilöv, jag älskar henne. Längre in i intervjun berättar han om sitt ex Lena Arilöv, 50, som han fortfarande har en god relation med. Min exfru är min bästa kompis. Men hade vi inte jobbat lika mycket bägge två? Vi var två som byggde de där företagen, det var inte bara jag, utan affärsmässigt var vi en väldigt bra kombination. De jobbar inte längre idag, berättar Paolo vidare, men däremot ringer han alltid henne för råd när han vill bolla stora affärsmässiga beslut. Hon är grym. Grejen är ju så här att om man gifter sig, vi var gifta väldigt länge, vi har två barn. Så här, okej, vissa grejer funkade inte. Vårt äktenskap funkade inte, men jag har också på något sätt lovat att jag ska älska henne för evigt och det gör jag. Jag älskar henne, men kanske inte som min fru. Hon är en väldigt bra vän. Förra sommaren tog en så studenten och då var Lena och Paolo där för att fira sin son tillsammans. Paolo Robertos vuxna barn, Enzo och Elisa Roberto. Lena och Paolo fick de två barnen Enzo och Elisa Roberto tillsammans som idag hunnit bli 19 respektive 17 år gamla. Vuxna sonen Enzo verkar semi-offentlig med ett par tusen följare på sin öppna profil på Instagram, där man också kan se att han valt att gå sin pappas fotspår, nästan. Han tävlar nämligen i kampsport. Pappa Paolo verkar också extremt närvarande i sin sons atletiska karriär då nästan varje inlägg är en träningsvideo, där Paolo agerar tränare eller slagkudde. I ett av inläggen tackar Enzo sin pappa bland andra för stöd på hans resa. Jag gjorde min debut förra lördagen vilket slutade med ett guld genom en TKO i finalen. Det har varit en lång resa hit och jag skulle aldrig vara här idag utan alla som hjälpt mig på vägen. Men ett speciellt tack vill jag ge till min farsa, Shago, Fredrik och Fredrik, Tabo och alla er som var där under turneringen, för ert stöd betydde oerhört mycket, skrev han i inlägget.